شالوم شالوم ቤተሰብ እግዚአብሔር ኣምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም شالوم Guds församling Guds frid vara med er ሎም ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመጸኩም ምስሓውና ኣገልጋሊ ሴም ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ሒዝናልኩም መጺና ኣለና och idag har vi kommit än en gång till med broder Saladin och broder Sem det dagliga ordet det bästa ordet för den bästa dagen ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና och idag ska vi få ta del av det levande ordet för denna dagen ሎም ንካፈሎ ቃል ሎሙን ፍቅረ ኣምላኽ ኣይተለወጠን ዝብል እዩ och dagens ord är inte heller idag har Guds kärlek förändrats ሎም መልእኽቲ ኣለኒ idag har jag budskap till dig ብዝተፈላለየ ጎደና ተሓልፉ ዘለኹም ሰባት i vilken en prövning du går igenom ዝተፈላለዩ ናይ ሓጢያት ውድቀት ተኸዱ ዘለኹም ሰባት det kan vara folk ni går på fel väg i syndens väg ኣገልግልቲ ነርኩም ኣብ ኣገልግሎትኩም ብዙሕ ጌጋ ጌርኩም ኣይወትኩም ኣብዚ ጽቡቕ ኩነታት ደሎ ሰባት kanske till er som har varit tjänare men har syndat och gått i flera olika vägar በቃ ናይ እግዚአብሔር ፍቅሪ በትደገበርኩም ሞጌጋ ኣብ ልዕሊኩም ትጎደለ ኮይን ድስምዑኩም ዘሎ ሰባት för er som känner er inre att Guds kärlek har minskat över era liv på grund av det fel ni har gjort ኣብ ህይወትኩም ጽቡቕ ነገር ምርኣይ ሲኢንኩም ዘለኹም ሰባት ni som har slutat se bra saker i era liv ተጋጊኹም ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም ni kan ha gjort fel saker ኣምላኽ ደይከብረሉ ጎደና ኸይድኩም ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም det kan vara att ni har tagit en väg där Gud inte blir ärad av det ኣብ ኣገልግሎት ኣባላሽኹም ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም det kan vara att ni har gjort misstag i tjänsten እዚ ኩሉ ነገር ኮይኑ ከሎ även mitt i allt det här ሎሚ እውን även idag ናይ ኣምላኽ ፍቅሪ Guds kärlek ኣይተለወጠን har inte förändrats ንስኹም እዮም ተለዊጥኩም det är ni som har förändrats ፍቅሩ ግን ኣይተለወጠን hans kärlek har inte förändrats ኢኹም ካብቲ ሓደ ኣብ ህይወት ብሓይሊ ክንትስእ ዝገብረና ዘይለወጥ ፍቅሪ ኣምላኽ ንኣምኑ እንተኮይንና ser ni om det finns någon kraft som får oss att resa upp oss från olika sist det är när vi tror på att Guds kärlek inte förändras ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ኩልና ንፈልጦ ሓደ ዛንታ ኣሎ ኣብ ሉቃስ 15 i Lukas evangeliet kapitel 15 finns det en historia som vi alla känner till ብዛዕባ ሓደ ቦን ክልተ ደቅን ይዛረብ det handlar om en far och hans två söner ካብቶም ክልተ ደቂ እቲ ንእሽተይ ነብኡ ዝግበአን ገንዘብ ይሃበኒ ኢሉ ካብ ኣቦ ወፂ ኸይዱ och från de två sönerna det fanns en som sa till sin far ge mig de pengar som jag förtjänar min arvdel och han gick ut från sin far ካብ ኣቦኡ ኣርሒቑ ምስ ከደ ዘለዎ ዘበለ ገንዘብ ካብ ኣቦኡ ዝወሰደ ብዕብዳን ብቕለት ብስኽራን ኣጥፊኡ och när han gick långt bort från sin far spenderade han de pengarna i alkohol i massa saker ኣቦኡ ሃፍታም እዩ hans pappa var rik ኩሉ ነገሩ ምስ ወደአት ቆልዓ när all pengar tog slut för sonen ናብ ኣቦኡ ክምለስ ግን ውሽጡ ትፍዓት ኣይረኸበን han fann inte frimodighet att gå tillbaka till sin far ምክንያቱ ዝኩሉ በዲሌስ ከምቲ ናይቲ ማለ ኣቦይ ሕጂ ኣይፍቅረንን እዩ ዝብል ርድኢት ስለ ዝሓሰብ och det är för att han hade förståelse där nu har jag sårat min far jättemycket och jag tror inte han kommer ha samma syn till mig som han hade förut ስለዚ ናብ ኣቦይ ካብ ዝምለስ ኣብዚ ምድሪ ዘለኹ ኸርተት ምባል ይሕሸኒ ኢሉ ኣብቲ ዘለዎ ዓዲ ኣብ ዳሓሰረ ስራሕ እንዳሓሰማታት ኣትዩ så istället för att gå tillbaka så sa han det är bättre för mig stanna här än att få minska kärlek från far och han började arbeta i det värsta platsen ካብ ምሕር ጠሜድ ተላዕለ እተን ሓሰማታት ድበልዑ ዝነበረ መግቢ ንዕኡ ክበልዕ ሓረር ይብል ነይሩ ግን ማንም ድቦ ይረኸበን så från en svår hunger han längtade efter att äta de grisarna åt men det fanns ingen som kunde ge han inte ens det ከመይ ዝበለ ወዲ ሃፍታም ወዲ ንጉስ ሕጂ ግን ሓሰማታት ድበልዑ ከኽረክብ ኣይከኣለን tänk er det här är en son till en väldigt rik far men nu kan han inte ens få mat som räcker till grisar ህይወትና ካብ ኣምላኽ ክእለ ከሎ ካብ ኣምላኽ ክንርሕቅ ከለና ዓለም ክሳዕ ክንድሲዕ ተዋርደና så när vi går bort från Guds vision från vår när vi går bort från Gud det är till den här nivå världen plågar oss ምስ መረሮ ምኽኣል ምሳኣነ ግን ወላ ከም ቀደሙ እንተደይርኣይ ምስ ወላ ከም ባርዩ ክርኢን ናብ ኣቦይ ክምለስ ይሕሸኒ ኢሉ men när det gick till den nivå där han kunde inte klara det längre tänkte han låt mig gå tillbaka till min far även för att vara slav för honom እንታይ ኣጋጢሙ ንርኣይ ሉቃስ ምዕራፍ 15 så låt oss kolla i Lukas evangeliet kapitel 15 för att se vad som hände ካብ ጥቕሲ 18 från vers 18 ካብ ጥቕሲ 17 från vers 17 ሽዑ ናብ ልቡ ተመሊሱ በለ እንጌራ ዝተርፎም ጉዛኣት ኣቦይ ክንደዮም ኣነ ግና ኣብዚ ብጥሜት መውት ኣለኹ ተንሲኤ ናብ ኣቦይ ክኸይድ እሞ ኣቦይ ንሰማይ ናብ ቅድሚኻ ንሓጢኣት ገበርኩ ደጊም ወድኻ ክበሃል ኣይበቅዕን እየ ከም ሓደ ካብ ጉዛኣትካ ግበረኒ ክብሎ ተንሲኡ ናብ ኣቦኡ ከደ ኣቦኡ ድማ ጌና ርሑቕ ከሎ ረኣየ እሞ ደንገጸሉ ጎይ ኸይዱ ከዓ ብኽሳዱ ሓኒቑ ሰዓሙ ክሳብ
إسرا. Så från vers 17 till 20 står det: Då kom han till besinning och sade: hur många arbetare finns hos min far som hos min far har inte mat i överflöd och jag här svälter ihjäl. Jag vill stå upp och gå hem till min far och säga till honom: Far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få bli en av dina arbetare. Och han stod upp och gick till sin far. Medan han ännu var långt borta fick hans far se honom och förbarmade sig över honom. Fadern skyndade fram, omfamnade honom och kysste honom. Look, Abbos kabur hokra aid. Sen det står, hans far såg honom från långt bort. እትቆል አይዳ ብዝገበሮ ጌጋ አብኡ ዝሪኦ ዘሎ ደይ መስሎ ነይሩ እምበር አብኡ ሕጂ እውን ከም ትማሊ ብፍቕሪ ንወዱ ይጥምት ነይሩ። Så i den här historien, det var bara sonen som inte hade rätt förståelse och han började se så som att hans far hade minskat kärlek till honom. ዳስ ወይ ናብ አብኡ ክምለስ ምጀመረ አብኡ ካብ ርሑቕ ርእስ እንታኮ ይኸይዱ ሓኒቑ ሰዓሙ ይድብል። Men när fadern såg sonen, han sprang till honom och kramade ihjäl honom av den kärleken. ምስ በደሉ Mitt i hans dåliga han hade gjort. ምስ ርስሓቱ ምስ ጨኑ Med allt det smuts och allt det lukt han hade. አብኡ ሓቆፈ ይስብል። Det står att hans far omfamnade honom. ፍቕሪ ኣምላኽ ንዓናኹም እዩ። Guds kärlek till oss är så. በዲልና ዲና Även när vi har gjort fel. ተጋጊና ዲና När vi har gjort misstag. ወዲቕና ዲና När vi har fallit. ዘተስአና Det tar upp oss. ዝሕብሕበና Det formar oss. ንነብስና ዝመልስ Det får oss komma ናይ tillbaka till oss እግዚኣብሔር själva. ፍቕሪ እዩ። Det är Guds kärlek. እሱ ክሳብ ሕጂ ፍቃሪና እዩ። Han är vår älskare tills nu. ብምውዳቕናን ብምትሳእናን ዝቕንስን ዝውስኽን ፍቕሪ የብሉን ኣምላኽ። Han har inte en kärlek som förändras av vår fall och när vi går rätt. ምክንያቱ ንሱ መጀመርታ ኣፍቂሩና ይድብል ቃል ኣምላኽ። Det är därför i Guds ord står att han älskade oss i början. ኣምላኽ ከፍቅረካ ኩሉስ ፍቕሪ ስለ ዝኾነ ይፍቂርካ እምበር ደፍቅር ነገር ስለ ዝገበርካ ኣይኮነን ኣፍቂርካ። När Gud älskar dig, han älskar dig för att han är kärlek, inte för att du har gjort något som får han att älska dig. ስለዚ ሎሚ ቀልጢፍኩም ካብ ዘለኹም ክትስኡ ትደልዩ። Så om ni vill resa er upp snabbt från där ni befinner er idag, ንናይ እግዚኣብሔር ፍቕሪ ኣድቫንቴጅ ውሰዱ። börja förstå och ta nytta av Guds kärlek. ኣምላኸይ ስለ ተፍቅረኒ Gud, för att du älskar mig, ምሕረት ካብ ልዕለይ ብዙሕ ስለ ዝኾነ för att din barmhärtighet är stort över mig. በኢየሱስ ስም ይትሳእ ኣለኹ። I Jesu namn jag reser mig upp. ቀጽሉ ሽዑ ጉዕዞኹም። Och följ er väg efteråt. ቀጺሉ ቦ እንታይ ገይሩ ረእይዎ? Kolla vad hans far gjorde i fortsättningen. እቲ ወዲ ድማ ኣቦዬ ንሰማይ ናብ ቅድሚኻ ንሓጢኣት ገበርኩ ደጊምስ ወድኻ ክበሃል ኣይበቅዕን እየ በሎ። ኣቦኡ ግና ንባሮቱ ብሉፅ ክዳን ኣምፂእኩም ክደንዎ ቀለቤት ኣብ ኣጻብዑ ዓሳእን እውን ኣብ ኣእጋሩ ኣእትውሉ እዚ ወደይ ቦይቱ ነይሩ ሓዊዩ ጠፊኡ ነይሩ እውን ተረኺቡ እሞ ስብሕቲ ላማ ኣምፂእኩም ሕረዱ ንብላዕ ንተሓጐስ በሎም ክሕጐሱ ድማ ጀመሩ። ክሳብ 20 Så från vers 21 står det: Sonen sade till honom: Far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sade till sina tjänare: Skynda er, ta fram den finaste dräkten och klä honom och sätt en ring på hans finger och skor på hans fötter och hämta gödkalven och slakta den. Nu ska vi äta och fira. För min son var död men nu har fått liv igen. Han var förlorad men är återfunnen och festen började. እግዚአብሔር ኣምላኽ እንተ ደኣ ንፍቑሮ ኣሚንኩምዎ Om ni tror på Herren Guds kärlek, ሎሚ ኣብ ብኽያድ ጸናሕኩም ni som befann er i tårar idag, ሎሚ ኣብ ሓጎስ ከትወኩም እዩ። och idag kommer han föra er till en stor glädje. ሎሚ ብዝገበርኩምዎ ጌጋ ኣብ ክስ ድጸናሕኩም Idag ni som befinner er av skuldkänslor för det misstag ንፍቕሩ ni har gjort. ተኣሚንኩምሉ Om ni tror på hans kärlek, ሎሚ ድማ እግዚአብሔር ደው ከብለኩም እዩ። och idag kommer Gud få er att stå fast. ምክንያቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ትማልን ሎምን ንዘለዓለም ንሱ ይብል መጽሓፍ ቅዱስ። Och det är för att Guds ord säger Jesus Kristus är detsamma igår, idag för all evighet. ብሓቂ ዝብለኩም ፍቑር ንዓኹም ኣይተቐየረን። Jag säger det på riktigt, hans kärlek har inte förändrats. ኣእዳው ንዓኹም ዝርቑሓት እዩ። Hans händer är öppna för er. ብዝገበርኩምዎ ጌጋ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ከምደይ ትበቕዑ ዝነግረኩም ዘሎ Allt det tankar som säger till er att ni inte räcker till att stå inför Gud. ወይ ሰይጣን እዩ Det är antingen Satan, ወይ ድማ ጌጋ ርድኢትኩም እዩ። det är antingen er እቲ ሓቂ felförståelse. ግን Men sanningen är ጋላፍ እዩ። att Gud älskar dig. ከም ትማሊ Så som igår ሎሚ እውን och idag. ብምልኣት ፍቕሩ Med fullhet Yes, för sin kan jag. kärlek. Han älskar dig. ኣይትጨንቕ Var inte oroad. ኣይትጉሐ Var inte ledsen. ኣብቲ ዘለኻዮ ዶ ኣይትበል Var inte fast i det du befinner dig. ህይወት ጉዕዞ እያ
Livet är en väg. ንምሕረቱ ብእምነት ሕጂ ተቐበሎ Ta emot hans nåd av tro. መሐረኒ ኣይትበሎ Säg inte Gud förbarma dig ኦሬዲ för mig. ምሕረቱ ለቂቁልና እዩ Det är för att han har redan skänkt sin take it by barmhärtighet. faith Ta den genom tro. ተሲኻ ንቕድሚት ግድ Och res dig upp och gå framåt. ትማል ረሳዕዮ Glöm bort igår. ምንም ክትገብር ኣይትኽእል ኢኻ Du kan inte göra någonting ስለ åt det. ፅዋሕ ግና Men tänk ብዙሕ ክትገብር ትኽእል ኢኻ för imorgondagen. För ኣምላኽ imorgon ምሕረት mycket. ገይሩልኩም እዩ Gud har förbarmat dig. እግዚኣብሔር ይቕረ ኢሉልኩም እዩ Gud har förlåtit dig. እግዚኣብሔር የፍቅረኩም እዩ Gud älskar dig. ሕጂ ተሱ Så res dig እዛ upp. ጸሎት ምሳይ ጸልዩ Be den här bönen med mig. ወአቦ Och Herre, ብዝገበርክዎ ጌጋ med allt det misstag jag har gjort, የቕሬታ förlåt mig. ብዝኸድክዎ ጎደና Med de väg jag har tagit, የቕሬታ förlåt mig. ሎሚ ግና Men idag, ንምሕረትካ din barmhärtighet, ብሽም ኢየሱስ i Jesu namn, እወስድ ኣለኹ jag tar emot den. ንምሕረትካ Din barmhärtighet, በኢየሱስ ስም i Jesu namn, ተቐቢለ jag ኣለኹ tar emot den. በታ ዘፍቀርካ ንፍቕሪ Med den kärlek du älskar እንደገና igen, ተሲእ ኣለኹ jag reser mig upp. ምሕረትካ Din ኣብ barmhärtighet ህይወተይ i mitt liv, ብዙሕ ስለ ዝኾነ den har gjort stort. ይቕረ ስለ ዝበልካለይ Du har förlåtit mig. የመስግነካ ኣለኹ Jag tackar dig. ኣሜን Amen. ወድኡ ካብ ሕጂ ኺዱ Och från idag det är klart, gå framåt. love you so much Älskar er.